insieme, io non ho detto il passo, canto rosso. Thank you.
Thank you.
Kristians hemmamatch. Det är måndag den 29 oktober. Matchstart 19.30. Då kommer Storgården skåla på besök. Och vi har på samma utslutning idag. Måndag den 29 oktober 19.30. Nästa hemma matchen för Horsby är den 29. Nästa hemma matchen för Horsby är den 29. Nästa hemma matchen för Horsby är den 29.
Kaffe är 29 oktober, matchdag 19.30. Vi hoppas på samma uppslutning som idag. Då storlaget Skara kommer besök, en riktig toppmatch. Måndag den 29 oktober. Yeah.
siano Simo Mimbo. Jag vill sedan presentera dig på dagarna. Sponsor för dagen är Hemköp. I Borköping har gått till nummer 8 Sebastian Villarola. Och i Osby har du gått ner till nummer 8 Alfred Johansson. Thank you.